Vi ska hålla på ungefär 30 minuter hade vi tänkt. Vi ska borra lite djupare, det finns frågor att ställa. Ja, jag tror helt enkelt Jan, du får börja. Vi går rakt på. På en första fråga som vi tänkte skulle handla om gudstjänst. Gudstjänsten är kyrkolivets centrum, en formulering som vi har gemensamt eftersom det står i vår kyrkoordning. Tolkningen av vad det betyder är kanske inte riktigt lika gemensam om man tittar hur vi förhåller oss till det i Svenska kyrkan. Vad betyder det där för er och vad får det liksom för konkreta konsekvenser för hur man skulle behöva arbeta i Stockholms stift? Jonas? Jag tror att det är viktigt att vi lyfter in gudstjänsten i allt som kyrkan gör. Inte så att så fort man ska till kyrka att prästen måste alltid fira gudstjänst eller diakonen hålla en andakt. Men jag tror att i alla de verksamheter som vi har ska vi ha en möjlighet till gudstjänst och ritualisering. Vi har sett, det finns forskning på det som visar att konfirmanders nöjdhet påverkas av deras upplevelse av gudstjänst. Men också att de konfirmander som firar mycket gudstjänster under sin tid som konfirmander får en annan ingång till gudstjänsten. Så jag tror att vi ska jobba med det och se att gudstjänsten är en del av kyrkans pedagogik. Antingen är den en medveten del av den eller så är den omedveten. Ja, absolut. Jag kommer att nämna era förnamn och det mest för att ljudet ska hinna med och koppla om hela tiden. Så nu är det Gunillas tur faktiskt. För mig är gudstjänst och gestaltningen av riten helt avgörande. Och där tänker jag gestaltningen både utifrån ord och utifrån musiken. Och jag ser betydelsen av sakramenten, både dopet och nattvarden. Och att vi hela tiden gör tolkningar kring det men också tillgängliggör det för människor. Och dopet som gudstjänst och sakrament, alltså som jag sa tidigare, vi möter 6 miljoner människor i kyrkliga handlingar i Svenska kyrkan. Här finns en enorm potential att bjuda in till riten, ta del av, tänka medvetet kring det. Också förkunnelsen och undervisningen kring gudstjänsten. Sven på tur. Vi har ju en ny handbok och jag tänker att vi måste utnyttja den och använda den på ett mycket mer fritt sätt i någon mening. Alltså vi har varit så stereotypa i vårt sätt att gestalta gudstjänst under många år i Svenska kyrkan. Vi lever inte i ett enhetssamhälle längre, utan jag tänker att pluralism, att vi vågar i de olika församlingarna fira gudstjänst på olika sätt, men inom ordoramen då alltså. Så att större mångfald. Bengt. Jag har en stor glädje i att fira gudstjänst regelbundet och skulle lyfta fram 2 utmaningar som jag ser. Så den ena utmaningen skulle handla om att jag skulle önska en än mer evangelisk gudstjänst och att man också, det handlar om förkunnelsen också, att våga förkunna evangelium, alltså förlåta saker som är oförlåtliga, göra det här skandalösa, befria människor och ha ett mera lutherskt evangeliskt tilltal. Och jag tror skälet till att många inte vågar det är att teologin har liksom imploderat in i evangelium, har blivit liktydigt med kristen tro. Man ser att kristen tro är mycket vidare än det. Men gudstjänsten ska vara evangelisk, tycker jag. Det är det första. Det andra är att utmaning som jag ser det är att vi ska vara enormt glada för den liturgiska väckelse som har präglat Svenska kyrkan under andra halvan av 1900-talet och in i vår tid. Men det finns också ett problem med denna avancerade, allt mer avancerade liturgi och kopplingen till människors erfarenhetsvärld. Och den här kopplingen, att det här spelet mellan, tror vi måste bli mycket mer varsamma på det. Å ena sidan så är liturgin och språket ett uttryck för vår troserfarenhet. Men å andra sidan så är också liturgin någonting som gör nya erfarenheter möjliga av Gud och av livet och av mig själv. Men när de där inte kopplar i varandra, så att säga, om vi har ett språk, en liturgi som människors erfarenhetsvärld inte kan koppla i, så det ser jag som den stora utmaningen i gudstjänstlivet. Marika? Jag tänker att vi behöver rusta människor generellt sett så att man har ett självförtroende.
att vara med och forma gudstjänst och att man också känner att man kan vara med och vara kreativ i den processen. Gudstjänsten är kanske det mest kreativa utrymme vi har i kyrkan där präster, musiker, vaktmästare, diakoner, andra möter människor, församlingsbor som är väldigt idag ovana vid att tänka rit. Man gör det i för sig i det offentliga rummet, man tänder ljus och så, men man har inte så många rituella redskap. Och att kunna erbjuda kyrkans traditioner kring att uttrycka känslor, uttrycka avgörande livsskeenden i ritens form. Men att få göra det med självförtroende, gå in och påverka, tänka så att det verkligen blir någonting som berör. Då tror jag det kan bli en oerhört betydelsefullt i de ganska stora samhällsförändringar vi står inför. Där jag tror att just gudstjänst eller riter på olika sätt är någonting som människor behöver väldigt mycket för att uttrycka de här förflyttningarna som samhället är på väg att göra. Oavsett om det handlar om miljöfrågor eller om det handlar om att samhället dras isär. Mm. Jag tycker också att gudstjänsten gestaltar församlingens gemenskap. Den kommer ju inte bara till uttryck i gudstjänsten, utan den kommer till uttryck på alla möjliga platser. Men det här just att kyrkan är gemenskap och har till uppdrag att vara gemenskap, det är kanske det mest särpräglade draget där kyrkan bidrar med någonting totalt annorlunda. Kommunen har inte ett ansvar att vara gemenskap på det sättet. Statsmissionen har det inte heller. Det finns andra idéorganisationer som är gemenskaper. Men kyrkan inbjuder alla, inte bara sina medlemmar, att delta och bygga gemenskap som står över tid. Kanske en hel livstid för vissa människor. Och där tror jag just att gudstjänsten behöver växa fram och få en djupare förankring. Om vi samtidigt utvecklar gemenskapstanken i våra församlingar med ett gudstjänstliv, då kommer det bli oerhört kraftfullt. Jag vet att du viftar, Sven, men Andreas var före dig. Sen går vi vidare till en annan fråga. Ja, Andreas. Ja, jag har ju jobbat hands-on väldigt mycket med gudstjänster och gudstjänstutveckling. Dels som församlingspräst i Norra Botkyrka, där vi hade en väldigt mångkulturell gudstjänstförsamling, och sen mera traditionellt svenskkyrklig i den gamla 1100-talskyrkan. Och nu på senare år med ett ganska stort antal gudstjänstgemenskaper runt om i Stockholms stift. Och jag tror verkligen på gudstjänstens framtid. Jag tror att gudstjänsten har en ljus framtid om vi sätter oss i sinnet att jobba med den och att förnya den. Och jag delar det Sven sa här, att kyrkanboken erbjuder ju många möjligheter till det. Sen tänkte jag apropå det Gunilla sa, det är ju en fantastisk kontaktyta med de kyrkliga handlingarna, dopen och begravningar och så. Ofta pratar vi bara om söndagens gudstjänst, men vi får inte glömma det. Men det är en kontaktyta som krymper väldigt snabbt. Och allra allvarligast är ju att det finns undersökningar som visar att dopen, om du föds i ett hushåll med låga inkomster, så är det mindre sannolikt att du låter döpa ditt barn. Och det går igen också med konfirmander i tonåren. Lever du med låga inkomster, så är det mindre sannolikt att du låter konfirmera dig. Och det är ju en jätteutmaning. Vi ska vara en folkkyrka. Då måste vi försöka tackla det problemet, tänker jag. Okej, Sven, ja, du ville replikera på något sätt. Ja, jag tänkte, det var spännande det Bengt tog upp, det här med liturgi. Därför vi har ju varit så nästan fixerade vid vad vi säger, men inte hur vi säger det. Och jag tänker att liturgi och dramaturgi ligger väldigt nära varann. Musikerna i vår kyrka besitter en stor kunskap i gestaltning. Och för att, oavsett vilken form vi väljer vad gäller i handboken, så måste vi bli mycket bättre på gestaltningsförmågan av gudstjänster. Jag låter Gunilla här säga någonting också. För jag vill gärna återkoppla till det Andreas sa och det jag började prata om med dopet och kyrkliga handlingar. Därför att det är just i det vi kallar kyrkliga handlingar som vi faktiskt fortfarande möter människor. Så det finns ju statistik på att 6 miljoner personer möter Svenska kyrkan i kyrkliga handlingar, bland annat dop. Och jag tänker att vi ska se det som en oerhörd potential för framtiden. Också jobba med vilken typ av pastoral vill vi ha kring det. Vad vi vill förkunna genom det. Hur jobbar vi med gestaltningen av riten så att människor känner sig delaktiga. Så jag tror verkligen på det. Okej, jag skulle vilja byta lite grann ämne, men ni var inne, jag tror nästan alla av er var inne på det under de här enskilda intervjuerna, och jag tror att du, Marika, nämnde det alldeles nyss, miljöfrågor. Klimatet och miljöfrågor är någonting som börjar, det är viktigt att engagera Svenska kyrkans församlingar och medlemmar naturligtvis. Vilket ansvar tycker ni då att Stockholms stift har i det här arbetet när det gäller klimatfrågor?
Marika? Jag har en väldigt stark övertygelse om att kyrkan har en väldigt stor trovärdighet i de här frågorna och har en väldigt viktigt ansvar på två olika sätt. Det ena är naturligtvis ansvaret för vår egen förvaltning. Vi är en av de största skogsförvaltarna i Sverige. Vi har den största markägaren och vi har enormt den största, tror jag, fastighetsägaren i hela Sverige. Och med tanke på det så kan vi vara förebilder för hur man anpassar oss till att minska klimatpåverkan i de rollerna och vara förebilder för andra. Den andra rollen som jag tror är jätteviktig för oss, det är att skapa hopp. Vi kommer att behöva förändra vårt sätt att leva oerhört mycket de kommande 10 åren. Den tid som alla och vi, om någon av oss blir vald som biskop, kommer verka. Och under den tiden så handlar det väldigt mycket om att skapa hopp och inte hopplöshet. Att det går att förändra livsstil, att det går att tänka solidariskt, globalt, och att vi kan anpassa vår livsstil utan att tappa. Det finns andra värden som vi kan odla än materialismen och konsumismen med att ställa om till en mer hållbar livsstil. Och där är det också jätteviktigt att just lyfta in låginkomsttagare, människor med som lever i en utsatthetssituation. Att se att klimatfrågan och anpassningen till en mer hållbar livsstil gäller några av oss särskilt mycket, och att andra snarare behöver få öka sin tillgång till resurser och kanske kan få slösa lite mer än vad vi andra gör. Gunilla? Det här är tydligt att Marika och jag är barn av vår tid och har liksom lite liknande inriktning, för jag tänker i princip på samma sätt där. Jag tänker att vi både kan, som då med 6 miljoner medlemmar, 20 000 fastigheter, det här med skog och mark, vi har en potential att verkligen göra skillnad här, att värna skapelsen, att återupprätta skapelsen genom det ansvar, det förvaltarskap som vi har. Och sen är det då hela frågan om hopp och ett hoppets teologi kring klimat och en hoppets gemenskap kring det, där vi behöver jobba med formuleringen av det för att inte drabbas av klimatångest. Och det är jätteviktigt. Sen tänker jag att det tydliga från ett internationellt perspektiv, det är ju att människor som lever i fattigdom, och det gäller också i Sverige, ensamstående mammor i förorten, gör det minsta klimatavtrycket. Och det måste vi andra komma ihåg. Så att här är också ett särskilt ansvar att hålla ihop oss som kyrka och ta det ansvaret och synliggöra det. Tack. Bengt? Det här är ju ibland kontroversiella frågor i en kyrklig kontext. Ska kyrkan vara politisk? Och jag tror man måste säga att den frågan är lite märklig i vår tid, eftersom allting är politik. Och speciellt för den uppväxande generationen så är allting, vad vi äter, vart vi åker på semester, var vi bor, vilka vi umgås med, allting är politiska frågor. Så det är självklart att kyrkan är politisk. Men däremot så skulle jag vara lite försiktig med att kyrkan är politisk betyder inte, ger inte någon slags carte blanche för kyrkliga ledningar att ta politiska ställningstaganden. Utan att kyrkan är politisk betyder ju framförallt att vi alla som är kyrkan, och i Stockholms stift 1 miljon människor, bör ta politiskt ansvar. Och i vår tid när grundvalarna kring vår samhällsform skakar i grunden, så är det otroligt viktigt att kyrkan är politisk och att kyrkan tar politiskt ansvar. Men lägg det inte ensidigt på ledningsfunktioner och på... Och jag tycker också att den här frågan om klimatfrågan som är ett område där kyrkan bör också ta ställning i vissa frågor. Och jag tycker att klimatfrågorna är en ypperlig fråga som biskoparna har valt att skriva ett klimatbrev och uttala. Här kopplas det individuella och det globala samman. Här är liksom den lokala och globala verkligheten. Det går inte om att syssla med teologi och kristen tro att komma undan de här frågorna. Och den kopplingen gör det också möjligt att göra teologi. Kopplingen, det är också, kyrkan finns egentligen bara på en lokal nivå och en global nivå. Så att på samma sätt så är liksom, kyrkan är liksom kompatibel med så det är ett stort ansvar som du förväntar dig där. Och då tror jag, om man ska knyta an till det som har sagt om hopp, alltså, jag tror att
Om det är någonting som vi är bra på i kyrkan, förutom att vi kan mycket om vad det är att vara människa och hur vi blir mänskliga, så är det eskatologi. Alltså att tänka redan nu och ännu inte. Om det är någonting som behövs i vår tid inom politiken, inom media och så vidare, det är att lära oss att uthärda osäkerhet. Att stå ut med osäkerhet och stå ut med den här klyftan som hela tiden finns mellan att världen inte är perfekt, men att vi ändå strävar mot det fulländade, så att säga. Här finns det ett bidrag från kyrkan, tror jag. Jättebra. Tack. Då går ordet till Jonas. Ja, det är lätt att hålla med alla kloka synpunkter som kommer. Det är bara att fiska ut. Jag tror så här att, det, som jag sa innan, att kyrkans trosbekännelse är en protestsång mot tillvarons problematik. Men vi har också ett evangelium att sprida. Och den här frågan hänger också ihop med förra frågan. Nämligen det här är vad vi talar om nu, är ju liturgin efter liturgin. Vi har en trovärdighet i kyrkan, men vi har också ett ohyggligt ansvar. Men jag tror att det är viktigt att vi som kyrka, i linje med det som Bengt landar i, att vi måste se att vi har en gåva. Och den gåvan föregår uppgiften. När vi går ut, så går vi ut därför att vi har fått ta emot någonting. Vi går ut med ett hopp därför att vi har fått ta emot det hoppet. Det är lättare att gå ut och älska världen när man vet sig själv vara älskad. Och jag tror att ibland så kan vi som kyrka glömma ordningen. Vi ska göra så himla mycket saker. Och jag har tidigare berömt kyrkoordningen, men här kanske kyrkoordningen skulle kunna vara lite tydligare. Därför att väldigt fort så börjar kyrkoordningen berätta om vad vi ska göra, istället för att berätta om vad vi har tagit emot, nämligen evangeliet. Att du i ditt dop har Gud tagit dig vid handen för att vandra livets väg med dig. Att du är sedd, att du är bekräftad, att du är tagen i anspråk. Det är ju det som är gåvan, och den föregår alla uppgifter i världen. Andreas. Ja, som sagt, det har sagts mycket bra här. Jag tänker att grunden är ju att Gud älskar havet och trädet och skalbaggen också. Inte bara oss människor. Och det betyder för mig att tro är handling. Och teologi är handling. Jag pratar med en av skussarna här, L, som varje fredag skolstrejkar tillsammans med Greta utanför riksdagshuset. Det är tro och det är teologi i handling. Och jag tror, med risk för att uppfattas som moraliserande, att vi också måste predika och undervisa detta. Förutom allt det som har sagts här, varje individs eget ansvar. Vi måste ställa om. Konsumera mindre, minimera vårt flygande, äta mindre kött och så vidare. Det är lätt att bli anklagad för att moralistiskt då och så vidare. Jag tycker det är att ta kristet ansvar i vår tid. Det är inte moralism. Nu ska vi se här. Jag vet inte, Sven, har du begärt ordet? Då får du det först. Nej, men jag håller naturligtvis också med om det som har sagts. Men jag tänkte på det Jonas sa, jag tycker det är väldigt viktigt. Det är både och, det är både ta emot och göra. Annars så blir vi inte kyrka, är vi inte kyrka i de här frågorna. Det är så lätt att det blir symbolfrågor som vi hakar på, och så skorrar det falskt, så att säga, om vi inte riktigt har ett helhetssätt att se på det. Så att vi måste både lära som vi lever och leva som vi lär, så att säga. Det måste vara ett både och. Det måste vara grunden för ett kyrkligt miljöengagemang. Så här är det. Jag vet att det är fler som vill begära ordet, men vi är lite måna om att vi ska hålla tiden också. Så därför så går jag vidare till en annan fråga som också är väldigt, tycker jag, vad ska man säga, en realitet. Där vi vill höra vad ni tycker. Alltså hur ni ser på Svenska kyrkans då demokratiska system. De vigda och de valda. Där biskopen ju på något sätt är både och dessutom. Så lite grann hur ni tänker er kring den här dualismen, höll jag på att säga. Då är det Sven som har farten uppe. Ja? Jag är stolt över det här systemet. Det kallas ju för den gemensamma ansvarslinjen. Och jag tycker det är på ett väldigt bra sätt både fånga teologiska men också demokratiska aspekter av att vara kyrka. Så att jag har inget svårt för denna gemensamma ansvarslinje. Ibland blir det problem. Självfallet. Mm. Men det finns inget sätt att organisera som inte skapar problem. Men jag tycker att den har en, om vi ska använda ett teologiskt ord, en inkarnatorisk grund, det här med att vi, både det som har med vigningstjänsten att göra, men det som då har med demokratiskt styre att göra, att båda sidorna finns med i beslutsprocessen. Okej, Bengt.
Hallå, nu. Du är med. Det finns ju en oerhörd frustration i vår tid över att man inte får bestämma allting själv. Och vi är med om det här tragiska dramat Brexit, som är ju, det är väldigt lätt att säga. Vi vill ha fullständig självständighet. Och sen när man börjar förhandla om det här så ser man att vi är sammanflätade, vi är beroende av varandra. Och så där kan man se i organisationer väldigt mycket. Chefer är frustrerade över att mellanchefer, att man inte kan ha liksom fullständigt handlingsutrymme. Ja. Och på en individuell nivå kan vi också. Jag tror att den här dubbla ansvarslinjen, det är en realistisk sätt att styra en verksamhet. Vi styr aldrig över någonting själva helt och hållet, utan saker måste balanseras. Det måste finnas balanserande krafter i det hela. Om man är frustrerad över de förtroendevalda och över demokratin, då förstår man inte vem som är kyrkan. Okej, då ska vi se. Jag misstänkte att det skulle komma någon applåd. Nu är det Andreas tur före Gunilla. Ja, jag delar det kloka som har sagts här. Och, det behöver du inte. Nej, precis. Nej, men en biskops närmaste medarbetare, tänker jag, det är kontraktprostarna, men också de förtroendevalda i stiftstyrelse och domkapitlet. Det är jätteviktigt att ömsesidigt odla goda relationer och kontakter med varandra. Det tänker jag. Och sen är det ju en utmaning, och jag blev påminn om det här bara för några dagar sedan. Jag pratade med en kollega på telefon länge från en av våra församlingar, att i allt för många platser eller lokala kyrkor så är det ett problem med detta, att det finns samarbetssvårigheter eller dragkamper eller till och med konflikter mellan styrning och ledning. Och det måste vi dela med på riktigt, och där måste alla ta ett ömsesidigt ansvar. Och där skulle jag kanske önska att biskop fick bli inbjuden i större utsträckning, eller kliva in och bidra till det. För det finns ingenting som underminerar en församlingsliv och arbete så effektivt som när det finns samarbetssvårigheter eller konflikter. Då är det Gunillas tur. Ja, när jag tänker utifrån internationell erfarenhet så känner jag mig både tacksam och stolt över att vi har en demokratisk ordning i vår kyrka och att vi har den här dubbla ansvarslinjen. För det ger också en trygghet för både förtroendevalda och för vigda och för medlemmarna. Så jag tycker att det är oerhört bra. Sen kan det alltid vara konflikter, och vi har verktyg för det. Och där handlar det också lite om, vad gäller tillsyn, hur kliver vi in och tar det ansvaret? Och hur främjar vi på ett sådant sätt så att vi tar ett ansvar också? Jag tänker att en gemensam vision mellan förtroendevalda och vigda präster och diakoner, att leda genom det i en utmanande tid, det tror jag är helt avgörande. Och ja till demokrati. Mm. Tack. Först Jonas, sen Marika. Svenska kyrkans gemensamma linje är ju naturligtvis en gåva, och jag tror att vi skulle vinna på att tydliggöra de olika linjerna ännu mer. Att vi tydliggör den demokratiska linjen med de förtroendevalda, och vi tydliggör också den episkopala ämbetslinjen med präster och diakoner och biskopar i vigningstjänsten. Att man aktivt till exempel jobbar i ett stift med ett prostmöte och ser det som en pastoral ledningsgrupp för den linjen. Och man aktivt jobbar med de förtroendevalda och ser det som ett uttryck för den andra linjen. Sen finns det alltid en spänning mellan folkets kyrka och kyrkans folk. Jag menar, vi är 6 miljoner medlemmar i Svenska kyrkan. Demokrati är ju också att tänka in dem som kanske inte omedelbart definierar sig som kyrkans folk. Vilket ansvar har vi som är kyrkans folk för hela folkets kyrka? Vi har ju sett ett skådespel den här hösten av att demokrati är lite svårt. Men jag vill tro att demokrati är något mer än en sifferexercis där det handlar om att ta sig upp till 51%. Jag tror demokrati är något mycket djupare än så. Jag tror nämligen att det handlar väldigt mycket om majoritetens ansvar att ta hand om minoriteten. Och det är vi dåliga på i kyrkan. Det är också demokrati. Marika. Jag är också väldigt stolt över den demokratiska ordning vi har med det gemensamma ansvaret. Jag tror det är oerhört viktigt att poängtera att det är ett gemensamt ansvar som man delar. Och därmed också ansvaret, ett gemensamt ansvar att utarbeta de visioner som så att säga, ska skapa förutsättningar för ett gott samarbete. Jag tänker ändå att vi har en utmaning när det gäller särskilt den förtroendevald organisationen. Som jag har verkat som förtroendevald åtminstone hälften av den tid jag också har varit i vigningstjänst i kyrkan, så vet jag hur båda rollerna är.
Och vi som är förtroendevalda i kyrkan har ibland svårt att rekrytera alla åldersgrupper. Så det finns ett demokratiskt underskott, skulle jag säga, att inte de representativa organ vi har representerar en mångfald av medlemmar. Och där skulle jag tycka vara väldigt spännande att hitta sätt att arbeta i församlingarna och just vigningstjänst och förtroendevalda tillsammans med att säkerställa demokratin på lång sikt. Vi kanske behöver hitta lite andra former för att det ska vara attraktivt för människor att gå in i, som förtroendevald i församlingarna. Men jag tror också till exempel att det är oerhört viktigt att titta på det som så småningom blir kyrkoråden. Idag har vi ett representativt, ofta tillsätt kyrkoråden. Men det finns möjlighet redan idag att tillsätta dem utifrån kompetens i högre grad. Och då tror jag dessutom att vi kan stärka den styrande rollen som finns då i kyrkoråden tillsammans med då ämbetslinjen. Och det säger, tror jag är ett spännande sätt. När du säger stärka, handlar det om att få till en ökad professionalism, eller vad är det du tänker? Ja, alltså en bredd av kompetenser. Nu handlar ju oftast om att man har varit länge engagerad i församlingen eller i nomineringsgruppen. Vissa nomineringsgrupper har svårare med att nyrekrytera in. Men jag tänker att det skulle krävas många gånger för att församlingarnas bästa att fundera över vilken kompetens behöver vi i vårt kyrkoråd. Mm. Behöver vi någon som kan mediefrågor? Behöver någon som kan barn- och ungdomsfrågor utöver i medarbetargruppen? Kan det vara bra att jag som kyrkoherde får ett jätteskickligt bollplank kring ledarskap i också kyrkorådet? Ibland finns det naturligt där i nomineringsgrupperna, men ibland så skulle en nomineringsgrupp kunna välja att tillsätta någon som inte sitter just liksom på listan. I kyrkorådet får vi göra det. Att använda den möjligheten att kompetenssätta om man inte just har någon i det egna gruppen, så att säga, tillsätta. Att lyfta in det just i de här råden. Det skulle jag tycka var spännande. Nu vet jag att Jan har en sista väldigt intressant fråga till er. En intressant fråga. Där jag tänkte att ställa en fråga där jag hoppas att ni vill hjälpa oss att dra ner några av alla de här kloka sakerna som ni har förmedlat idag till den här situationen som vi står i. När en av er ska väljas till biskop och vara Stockholms biskop i kanske 10 år eller vad det nu blir, och då lämna över staven till en efterträdare. Om du tänker på de här 10 åren, vad är särskilt viktigt bland allt som behöver hända under de här 10 åren? Vilket stift skulle du vilja överlämna till din efterträdare, och vad skulle behöva hända för att det ska... Jag vet inte varför du alltid ställer 2 frågor igen. Men det är för att alla ska förstå. Okej. Ja, nu har ni verkligen valmöjligheten här. Ja. Då börjar vi med Andreas. Jag kan börja hugga på den här väldigt stora frågan såklart, men jag skulle vilja lämna över ett stift som har rört sig bort från den här, ännu mer från myndighetskyrkan, det offentliga samhällets kyrka eller överhetskyrkan, till en kyrka som är mera folkrörelse, mera gräsrötter, ännu mer lokal. Kyrkan är och ska vara lokal. En kyrka som är salt och som kanske inte alltid är så mainstream. Jonas. Jag har bara observerat att Jonas har vinkat. Nu är det Sven också. Åk med. Okej. Ja. Vilken kyrka ser vi framför oss? Jag önskar en kyrka som förmår möta den andliga längtan som finns. En kyrka som förmår möta den okunskap eller icke-erfarenhet av levande kristen tro. En kyrka som på allvar jobbar med det som är kyrkans hårdvaluta, nämligen rummen, berättelserna, måltiden och de ideella krafterna tillsammans. En kyrka som är rättvänd, som är på väg ut för att nå ut och för att bjuda in. En kyrka som är tydlig i det pastorala ledningsfunktionen, så att vi tillsammans i kontrakten håller ihop enheten, missionen och visionen, och sen kan vägarna dit variera. Så en tillåtande kyrka, en kyrka som bemyndigar församlingarna och litar på att de tillsammans utifrån en gemensam mission och vision kan leva kristen tro i Stockholms stad och stift. Nu ska vi se, nu var det Sven, ja? Ja, det var jag. Ja. Ja, det är svårt med alla dessa vackra ord, och de är viktiga, för de står för någonting och vi brinner nog allihop
för precis det som ni båda har sagt. Men vi befinner oss i ett skarpt läge idag i vårt stift. Och vi måste våga, som jag var inne på tidigare, att förändras. Vi måste våga lyssna på det andliga sökande och de andliga behov som finns i vår omvärld. Ge upp lite av vårt strikta sätt att se på vad det innebär att vara kyrka. Ge oss ut och våga tänka annorlunda. Det skulle jag hoppas att vi skulle kunna flytta tänkandet kring det under de här 10 åren. Det skulle vara roligt. Bengt. Var det väl? Jag tror att kyrkan är självunderskattar sig själv. Och för jag tror min utgångspunkt är att vi är mer kristna än vi tror. Också i två meningar. Vi är mer kristna än vi tror i meningen att vi måste få en kyrka som är mer inkluderande, kan mera härbärgera tvivlet, osäkerheten, bortom den här hårdkokta synen på tro och bekännelse och så vidare. En mer härbärgerande öppen kyrka. Och människor är mer kristna än de tror och bekänner. Och jag tror det är oerhört viktigt att inte bygga en defensiv strategi när man bygger en fast kärna så att säga i en folkkyrka. Utan behåller den här öppenheten och den här generösa. Och jag är också övertygad om att den här kyrkans förnyelse, den kommer utifrån. Förnyelse kommer utifrån, från folket och från det är genom att ställa god lutherskanda, att ställa sig själv utanför sig själv, att ha sin rättfärdighet utanför sig själv. Det är där möjligheterna finns. Jag skulle vilja ha en kyrka och som samtidigt är förankrad i jorden och i kulturarvet. Så kyrkan är inte en organisation bland andra i Stockholm. Tack, Marika. Om 10 år så vill jag att stockholmarna lite mer generellt har en positiv och hög förväntan på kyrkan som en aktiv organisation som verkar för ett bättre Stockholm, mer liv och mer solidaritet egentligen mellan olika grupper i samhället. Jag tänker att vi också ska ha en kyrka där förtroendet har ökat och där det är lätt att hitta in för den som är nyfiken. Och jag tror att det skapas genom att vi har en om 10 år en kyrka där alla samarbetar. Man delar på resurser, man har en vana av att låta de som är skickliga i en lokal församling att göra saker kan förmera det arbetet för fler. Och att vi på det sättet så att säga, mer delar på det som är glädjen och därmed också kan dela stolthet över det som kyrkan är i stiftet. Tack. Gunilla. Om 10 år så tänker jag att då är vi en hoppets gemenskap. Då har vi åtgärder kring klimatkrisen och vi känner hopp och vi gör det vi kan. Vi känner stolthet och glädje. Vi samverkar i Stockholm med det omgivande samhället och vi är stolta att gå fram i det offentliga rummet med det som är viktigt. Både med att samverka men också höja vår röst när vi behöver vara kritiska. Vi står upp för en mångfald bland våra medlemmar. Vi har stärkt och engagerat ideella och förtroendevalda. Och diakoner och präster känner sig högt värderade. Tackar. Och nu undrar jag, Andreas, hade inte du redan sagt någonting? Eller? Nej, okay. Jo, det har jag. Nej, men, det har du. Ja, men du hade kunnat lura mig, du ser. Apropå att skapa förtroende. Så här är det. Det här var ju Jans sista fråga. Jag hade ju tänkt, men jag inser att ni förmodligen just gjorde era små tal här. Nej, okej. Okay. Det vette åt små tal. Det vette, ja. För det, jag tyckte, ja okej. Okay. För jag tyckte att ni tittade er. Egentligen så är det en fråga till som jag skulle vilja ställa. Men jag tror jag avstår, för det ingår lite grann i det här. För det kanske ni kan få med era små slutcitat här. För jag undrar hur jag som församlingsmedlem kommer att märka. Om jag nu skulle vara församlingsmedlem, ska jag väl säga. Men om jag nu är en församlingsmedlem, hur skulle jag märka att det finns en ny biskop i Stockholms stift? Men, vad sa du? Bra fråga. Ja, men orkar ni med en kortis till innan de får, ja vad bra, då tar vi det. Hur kommer jag att märka det? Och det är fler som undrar. Marika.
Ja, vi tar laget runt. Ärligt talat, jag tror att det är inte helt självklart att varje församlingsmedlem så där i första veckan märker att det finns en ny biskop. Nej, jag ger det en månad eller två. Ja. Men jag tror att mycket handlar om hur vi gemensamt beskriver vad det innebär att ha en ny biskop. Att vi, och att förhoppningsvis så finns det med en ny biskop, oavsett vem av oss det blir, en förhoppning. Alltså en förväntan och förhoppning bland medarbetare som möter dig som församlingsbor. Och som bubblar lite i de mötena. Att här har vi nu fått nya förutsättningar för att utvecklas på det sätt som stiftet behöver. Okay. Och sen naturligtvis så vet jag ju att media förhoppningsvis är lite nyfikna på vad Svenska kyrkan gör i stiftet. Och att det därför också kanske i nyheter på något sätt blir beskrivet och att den biskopen får möjlighet att visa vad det är som man har för avsikt att göra under sin period som biskop. Sven? Församlingarna kommer att märka det först och sen kommer det övriga Stockholm att märka det genom dem. Det är min ledstjärna som biskop. Hur då? Alltså? Jag tänker att församlingarna, det är inte jag som biskop som ska förändra på det sättet stiftet. Nej, utan jag måste förändra genom de församlingar som jag har att leda. Vad kommer jag eller vi andra att ha märkt då? Jag tror att ni märker att det är djärva församlingar som tänker nytt och annorlunda och som vill svara på människors andliga behov idag. Okej. Sven. Nej, förlåt. Bengt. Det var en lång dag. Alla heter Sven. Alla heter Sven. Bengt, förlåt. Jag kan tänka mig tre sätt. Det ena är att du kommer märka det i offentligheten, i det offentliga samtalet. Dialogen med kulturinstitutioner och samhälle och i media och så vidare. Jag kan också tänka mig att jag skulle kunna tänka mig att operera lite som Ingvar Kamprad i IKEA. Att dyka upp plötsligt i din församling. Och kanske möta dig. Precis. Och kanske... kanske som sitter, jag, ett löfte eller ett hot? Kanske sitter vi plötsligt bredvid varandra i kyrkbänken. För en biskop behöver inte hela tiden leda verksamheter. Men jag tror också, som redan har sagt, jag tror den mån som en biskop har möjlighet att påverka din lokala församling, så är det i frågan om kultur och anda. Det går att sätta en anda. Och som jag sa i början, jag tror, och vår tid visar, att ledare kan betyda någonting. Ja, men vad är det för jag anda jämför då? Mig inte med Nelson Mandela. Nej. Och Donald Trump. men det är men jag skulle kunna ta många ledarexempel längre ner. Men vad är det för anda du skulle då vilja? En anda, en kultur, en den här, när vi lite förskjuter perspektivet och så plötsligt känner vi det här mer hoppfulla, mera energi. Mera liksom när någonting vänds om så där. Ja. Och det tror jag en biskop kan bidra till. Det blir din tur snart. Vi tar mindset glöm. Kallas det ibland. Tack. Nu är det Andreas. Nej, men jag tror, som Marika var inne på, att man ska inte överskatta en enskild biskops betydelse, eller om du skulle märka det. Kyrkans tidning ställer ju samma lite märkliga fråga. Men kopplat till 10-årsfrågan som var här innan, så skulle jag hoppas att du skulle märka som församlingsbo någonstans att Svenska kyrkan ännu tydligare försöker göra Kristus känd. För det är han som är grejen, tänker jag. Det han sa, det han gjorde, hans sätt att bemöta människor, att bryta med konventioner och normer, det hoppas jag. Och det är så många människor här ute som inte har hört det. Jag vet inte om du har hört det eller berört av det på riktigt, men det är många som inte har gjort det. Och skrapar man på ytan, som Sven var inne på, så finns det en stor törst och längtan. Och jag skulle hoppas att vi blir en kyrka som blir lite mer fokuserade på att göra Kristus känd. Okay. Gunilla? Nej, men du kommer både se och höra det, både som församlingsmedlem och i det offentliga samtalet. Och dessutom kommer du vilja bli delaktig i din församling och vilja vara med och kanske bli förtroendevald eller vilja vara med på olika sätt som församlingsbo. Så jag tänker att där, att möta människors längtan, men det gör inte jag ensam som biskop. Det kommer jag behöva jobba med stiftet. Förtroendevalda, anställda, vigda, ideella. Men i det kommer du att ha en längtan efter att få vara delaktig. Mm. Ni får det att låta lustfyllt, ska jag säga. Hur är det med Jonas då? Jag har ibland talat om det inkarnerade ledarskapet. Ett ledarskap som är närvarande i verksamheten och i stiftet.
ett ledarskap som är förståelsebaserat. Det är att jag förstår vad det innebär att vara präst, att vara kyrka, att vara diakon, att vara församling i det lokala. Men också ett ledarskap som är kommunikativt. Jag älskar att kommunicera. Internt i kyrkan att stimulera och entusiasmera, men också externt för att representera kyrkan. Och ordet biskop kommer ju från grekiskans episkopé, och det betyder både att besöka men också att bry sig om. Och det där handlar ju om den här kulturen, att vara närvarande, förståelsebaserat närvarande, men också att bry sig om. Och därför finns det ett själavårdande drag i biskopsrollen, att inte bara vara en engagerad talare utan också en aktiv lyssnare. Till glädjeämnen men också till bekymmer. Härligt. Då så, då är vi verkligen inne på slutrundan här, och församlingen här, de sex kandidaterna, har faktiskt i förväg fått fundera ut vad det är som skulle få er att vilja rösta på någon utav dem i alla fall. När det så småningom blir dags den 12 februari, och de får 30 sekunder var att berätta det. Jajamensan. Så att jag kommer hålla koll på klockan här, och jag tror att jag gör helt enkelt så att jag börjar med gissa Bengt. Och frågan var: varför ska jag rösta på dig? Jag vill satsa på tre saker. Jag vill satsa på teologi. Teologi på liv och död. Och jag tror på kyrkans förmåga att kommunicera teologi i dialog med samtiden. Teologi, kultur. Kyrkan som kulturarv är en helt underskattad dimension. Den konstnärliga kreativiteten, musiklivet, sociala arenor där man kan dela livet med varandra. Och för det tredje, Stockholm. Staden. Stockholms historia och traditioner. Det är också mycket en diakonal utmaning. Tack, det var lite mer än 30 sekunder. Jag har inte tränat. Det fick du i uppgift att göra, att träna på det. Då ska vi se. Vi tar Gunilla. Varsågod. Jag kommer bidra med stolthet och glädje att arbeta med en hoppets teologi och gemenskap i en tid av bristande social sammanhållning, klimatkris och polarisering. Jag kommer jobba tillsammans med er för en gemensam vision som vi tar fram tillsammans. Jag kommer lyssna in och i den här utmanande tiden agera utifrån det. Och sen kommer jag ta aktiv del i det offentliga samtalet för allas rätt och inklusivitet i kyrkans gemenskap. Tack ska du ha. Då går vi vidare. Jag tar Sven. Här står jag och kan icke annat. Du känner säkert igen Martin Luthers ord. Reformation. Omforma. Omgestalta. Jag har en lång och gedigen erfarenhet av förändringsarbete. Därför ber jag om din röst i detta biskopsval. Tillsammans kan vi förändra. Gud hjälpe oss. Amen. Tack så mycket. Ska vi då gå vidare med Andreas? Vänner, Stockholms stift är fantastiskt. Och får jag ert förtroende så vill jag med glädje bli er biskop. Svenska kyrkan går mot en spännande framtid, men också en annorlunda och på riktigt utmanande framtid för oss. Men Gud är med oss och jag är väldigt hoppfull. Jag känner Stockholms stift, jag vet potentialen och kraften som finns här. Och jag tror på framtiden. Om ni väljer mig till biskop så vill jag och kommer jag tillsammans med er och med Gud med stor tillförsikt och glädje leda oss in i det nya. Tack ska du ha. Och så tar vi Jonas på det. Vi är kyrka tillsammans. Och om du, precis som jag, tror att det är världens läge för kyrkan just nu. Om du, precis som jag, brinner för att hitta pedagogiken och teologin för att kommunicera kristen tro. Om du, precis som jag, önskar en biskop som förenar församlingsliv och teologi, stimulerar kyrkans samtliga medarbetare och representerar kyrkan externt, då vore det jättespännande att tillsammans med dig få verka för Svenska kyrkan i Stockholms stad och stift.
Tack så mycket. Och då är det Marika kvar. Varsågod. Jag vill till Stockholms stift erbjuda många års gedigen ledarerfarenhet, ett brett nätverk i samhället för att på så sätt skapa en arena för Stockholms stift och Svenska kyrkan här att utvecklas till att bli en organisation som människor känner ett stort förtroende till och har en hög förväntan till att man ska bidra till ett bättre stad och ett bättre liv för många människor. Jag vill med ett diakonalt ledarskap vara inlyssnande och skapa engagemang för många i de beslut vi framöver behöver fatta. Tack ska ni ha. Då återstår i alla fall från för min del bara att tacka er så väldigt mycket. Önska er lycka till. Tack för tålamodet, för era bidrag idag. Verkligen fantastiskt. Och även publiken. Jag vet att det händer några saker till här. Jag tror att Olle får ta över. Tack Jan också för din kunskap här. Tack så mycket. Tack. Tack. Tack ska du ha.